Följ med mig! Jag tror att Flitwick lär Spongify idag, Harry. Kom så går vi in. God morgon, elever. Dagens lektion kommer garanterat att omfatta utlärandet av hur man kastar uppmjukningsförtrollningen Spongify. När du har hittat trolldomsboken med Spongify kan du använda Spongify-förtrollningen. Sen måste du återvända till klassrummet. Trolldomsboken med Spongify. Snor. Marmelad. Spongify! Tjohej! En utmaningssköld.
Spongify! En kittelkaka. Spongify! En utmaningssköld. Ett trollkarskort. Spenatsmak. Spongify! Spongify! Choklad. Lumos! Spenatsmak. Lumos! Snorkråksmak. Hallå, Mora! Flipendo! En utmaningssköld. Ett trollkarskort. Trollkarskort.
En pumpapastej. En utmaningssköld. En utmaningssköld. En kittelkaka.
Lumos! Spongify! Spongify! Lumos! Åh, fint! Det blir ett C för att du försökte. Jag har ett meddelande från professor Snape. Han vill påminna er om att det snart är dags för nästa lektion i trolldryckskonst och att han drar av elevhemspoäng om någon av er glömmer era ingredienser. Det var allt. Slut för idag. Harry, du hörde vad professor Flitwick sa. Bäst vi skaffar dig ingredienserna till lektionen i trolldryckskonst. Professor Snape vill egentligen inte undervisa i trolldryckskonst. Alla vet att han är ute efter Quirrells jobb. Han vet en förfärlig massa om svartkonst, Snape. Vi ses hos Hagrid!